Eskil, missionär, biskop, helgon, namngiver åt en hel stad. Men vem var han egentligen? Eskil var en engelsk munk som tillsammans med en annan missionär, Sigfrid, senare Sankt Sigfrid, lämnade England i slutet av 1000-talet för att missionera i det hedniska Sverige. Den kristne kungen Inge den äldre av Stenkilsätten regerade. Och med kungens samtycke valdes Eskil till biskop över den delen som då kallades Nordanskog, vilket motsvarar Svealand idag. Eskils kristna förkunnelse uppväckte folket som byggde nya kristna helgedomar, medan de gamla avgudatemplen revs och de barbariska offrelunderna höggs ner. Efter en tid fördrevs dock kung Inge av blodsvän som återinförde de hedniska traditionerna. Omkring år 1080 skulle en stor blodfest anordnas i Strängnäs, vilket Eskil fick reda på och begav sig dit i all hast för att hålla en straffpredikan. Orädd stod han mitt bland folket och predikade tills de började smäda hans ord. Han bad av Gud om ett himmelskt under och med ett dån utbröt en väldig snö, regn och hagelstorm som förstörde deras offeraltare, medan Eskil själv inte ens blev träffad av en enda droppe. Hedningarna blev då mycket upprörda och en man, vid namn Spåbode från Finninge, kastade en stor sten i huvudet på Eskil. Därefter började alla andra också att slå på Eskil med påkar, stenar och till och med en yxa. Svårt sårad släpades Eskil till blodsvän som dömde honom till döden och han stenades i en backe som än idag kallas Munkbacken. Hans döda sargade kropp bars därefter hemåt av anhängare för att jordas i sin egen kyrka. Här, strax utanför Strängnäs, satte man ner hans bår för att vila. Då inträffade ett under och en källa sprang fram på samma plats. Källan kallas därför Eskils källa. Enligt sägnen sägs det att då de kom till den plats som nu kallas Eskilstuna förmörkades luften med så tjock dimma att de inte kunde gå längre och så tung blev kroppen att de ej alls kunde rubba den. Samma natt blev det uppenbart för Spåbode, som ju hade kastat första stenen, att på samma plats skulle byggas en kyrka till martyrens ära, vilket också skedde. Ungefär 90 år senare etablerades ett johanniterkloster runt Eskils gravkyrka. Det är obekant hur det såg ut, men tog det under 1300- och 1400-talen byggts ut till ett stort klosterkomplex. Klostret stängdes i samband med Gustav Vasas reduktion 1527. Det brann ner 1535 och revs slutligen 1585 och användes som byggmaterial till slottet Eskilstuna hus.